Senast någon vann VM, Finland. Mm. Hade man ju inte många NHL-spelare med det laget. Nej, precis. Så alltså nej, det här... just det. Äntligen är det dags för hockey-VM. Mikael Tellqvist ger oss sin drömfemma. Dessutom oraklet Uffe Bodin ger oss de tre viktigaste spelarna i Tre Kronor. Och såklart kommer vi få veta vilka som vinner hockey-VM 2021. Allt detta och mycket, mycket mer i veckans Studio Odds. Men en frisk Viktor Fast, tror han blir först målvakt? Jag tror jag definitivt att han kan vara med och hota. Det är väldigt många unga spelare. Det finns killar här som har potential att få NHL-kontrakt. Killar som heter Matthew Beniers, som också troligtvis kommer gå i första runda. Om man gillar hockey ska hålla lite extra koll på. Ivan Provorov är ju högt aktad i NHL. Han är ju Philadelphia Flyers toppback, slukar väldigt tunga minuter och kommer säkert att göra samma för Ryssland i den här turneringen.